Hej, jag heter Eva Timfors och har det stora nöjet att vara socialchef i Götene kommun. Du ska nu få se en film som handlar om evidensbaserad praktik. Och vad är då det, tänker du kanske? Evidensbaserad praktik är ett förhållningssätt och inte en metod. Det består av tre delar. Den första delen handlar om brukaren och brukarens erfarenheter, önskemål och situation. Brukaren är en viktig del och ska därför vara delaktig och påverka sina egna beslut. Den andra delen handlar om personalen och professionen, och det är där du kommer in. Du med din kompetens och erfarenhet tillsammans med dina kollegors. Den tredje delen handlar om kunskap, den bästa tillgängliga kunskapen utifrån forskning och vetenskap. Forskningen påverkas ju ständigt och uppdateras, och därför är det viktigt att vi hänger med. De här tre delarna, det är det som gör evidensbaserad praktik. Evidensbaserad praktik är en fortsättning på det goda kvalitets- och utvecklingsarbete som du redan medverkat i, och där brukaren alltid sätts i fokus. Att vi har lyckats hittills, det kan vi se i de kvalitetsmätningar som har gjorts. Och där har du alla anledning att känna dig stolt, då Götene oftast finns med i framkant. Använd gärna det här diskussionsunderlaget på APT eller eventuella utvecklingsdagar. Sist men inte minst skulle jag vilja rikta ett stort tack till er som har gjort den här filmen möjlig. Personal inom äldreomsorg och övriga. Och nu är det filmtime. Mycket nöje. Ja, de har sitt om. De far hit och dit. Men de förstår inte hur ensam jag är. Ja, och Birgitta bor ju nära, men... Ja... Man är inte klockan kvart i. Kommer inte personalen än? Så de inte komma halv. Ja... som är biståndshandläggaren. Ja. Är det hon som har varit hos mig tidigare? Ja, det har hon nog varit. Ja, just det. Vi kan ju prata med henne. Vill du göra det? Det kan jag göra. Då behöver inte jag bekymra mig. Nej. Oj, vad skönt. Det får du gärna göra. Det får du göra. Då gör jag det. Oj, oj, oj. Hur ska det gå med mig?
Det blir nog bra så du ser. Ja, men om jag flyttar, hur går det då med huset och grejer? Det här, hur ser jag olika? Ja, men dina barn är ju så omtänksamma. Det hjälper ju dem dig med. Ja. Jo, det är de ju. De, är, de blir kärat om, men man, det känns som att det går så mycket. Mm. Ja, men de var inte snälla. Mm. Och Birgitta, hon bor ju närmast här. Mm. Ja. Ja. Ja, då gör du det. Mm. Jag fixar det. Ja, det är jättebra. Mm. Rut, vi har ju träffats här hos dig idag, för jag har hört utav Berit och hennes arbetskamrater att du den sista tiden har varit väldigt orolig och trillat mycket och du larmar mycket. Hur är det? Hur känner du dig? Jag känner mig så orolig. Jag ramlar. Jag sover inte. Jag är så ensam. Ja. Och vi ska ju försöka hjälpa dig nu. Mm. Eller hur, Berit? Ja. Du larmar ju mycket och känner dig väldigt otrygg ut. Ja, det gör jag. Du vet ju detta. Ja, det vet vi hela personalgruppen. Ja, vad skönt. Jag är så snälla och kommer. Mm. Ja. Tittar man på den hjälpen du har ut, så har du ju väldigt mycket hjälp från hemtjänsten idag. Om man tittar lite framåt i tiden, hur tänker du då? Ja, jag tror inte jag kan bo kvar här längre. Nej. Det är ett annat boende du tänker på. Kanske något särskilt boende. Ja, jag har funderat. Jag tror inte jag klarar detta, för jag kan inte sova på nätterna, förstår du? Nej. Jag känner mig lite orolig. Tittar man på en ansökan till ett särskilt boende så dröjer det ju cirka 3 månader innan vi kan erbjuda en lägenhet. Och hur ska vi kunna hjälpa dig under tiden? Jag vet inte. Vill du så kan vi ju prata med min kollega på träffpunkten. Ja. Komma dit någon eftermiddag eller någon förmiddag och fika och vara med på lite aktiviteter. Ja, det vore nog bra, jag tror det, för att kanske inte jag behöver känna mig så ensam. Då tittar vi på det här ut. Ja. Mm. Du har ju hjälp på morgonen med dina mediciner bland annat. Ja. Utav undersköterskorna. Ja. Jag ser att du har trillat och slagit upp ett sår på benet. Ja. Vill du att vi kontaktar vår sköterska Pia så hon kan komma och titta på det? Ja. Kan du göra? Ja. Om du kan. Ja. Och sen tänkte jag ut, med tanke på att du har trillat några gånger, så kanske det vore bra om arbetsterapeuten också kom hit för att titta över hur det ser ut här hemma. Ja, jag är tacksam för. Men då bestämmer vi så. Mm. Det blir bra. Hej! Jag har gjort ett hembesök hos Rut. Och det har ju varit lite bekymmer där de senaste veckorna. Okej. Okay. Idag på hembesöket så sa Rut att hon gärna ville söka till ett särskilt boende. Men jag tänker, det dröjer ju ett tag innan hon kommer att få en lägenhet. Vad vi kan hjälpa Rut med under tiden. Och jag såg idag Bodil att det kanske vore bra med ett hembesök för dig, för att hon har ju ganska mycket matte bland annat som ligger. Ja, precis. Jag var ju hemma hos henne för ett tag, så då pratade vi lite om det, men då vill hon ju inte göra några förändringar så heller, utan, och även duschpann pratade vi om, så att hon är ju lite ostadig sådär. Ja. Men hon vill avvakta lite, men nu kanske det är lite bättre läge då, om hon har trillat flera gånger nu. Så. Ja, jag tror att det vore bra. Ja, precis. Mm. Och Pia, hon har ju trillat i natt, vad jag förstod. Ja, och jag såg att hon hade ett stort skrapsår på benet. Om du ville titta på det. Det ska jag naturligtvis göra. Vi fick ju, förra veckan så fick vi faktiskt ett mejl om att
kommunen hade handlat upp några nya förband som skulle vara väldigt bra för såna här lite ytliga skador. Ja. Men jag ska gå in och kolla på sårwebben och se så att vi får rätt förband. Ja. Men kan vi åka tillsammans, ja, du och jag borde i eftermiddag då? Jag skulle säga det. Ja. Så kan vi kika tillsammans och se lite vad vi kan göra för henne. Gör vi. Ja, vad bra. Jag tror vi ska gå in här, skulle se mamma. Vi går in här. Lycka står det där. Ja. Och välkommen, det kan inte vara bättre. Ska vi se här mamma om vi hittar någon här. Ja, det kommer det något tös. Ja. Hej, välkommen till Backlyckan. Amanda heter jag. Ja. Jag jobbar här. Ja, Rut. Tack så mycket. Hej. Hej, Rut. Asse heter jag. Ja, hej. Jag jobbar här också. Rut. Ja. Hej, Asse. Hej, Amanda. Här är din lägenhet, Rut. Ja. Har du sett? Det står ju till och med ditt namn, mamma. Ja, det är det mitt nya hem nu. Ja. Ja, där står det Rut Andersson. Det är här inne vi har gjort i ordning till dig nu. Oj, oj, oj. Det blir spännande det. Trivdes du i din nya lägenhet, Rut? Ja, min dotter här, Birgitta, hon har gjort det så fint. Det blir jättebra. Och mina grejer är det då. Mm. Fåtöljen och fotografierna. Mm. Så det blir nog bra. Det är klart att det blir, mamma. Det kommer bli så fint. Ja, jag tror det. Du bor in dig så småningom. Ja, jag gör det. Ja. Jag har ju pratat lite med Berit i hemtjänsten, din kontaktperson. Ja, Berit känner jag. Jajamän, jag har fått lite information av henne och även fått den här genomförandeplanen. Ja, är det där om vilken hjälp jag har? Precis, ja, det stämmer bra. Ja. Och jag undrar om du har någonting att tillägga eller ändra i den? Har jag det? Jo, men du vet mamma, vi pratade om det här med promenader. Du vill ju så gärna kunna komma ut nu när du ska bo på markplan. Ja, förut har jag varit så rädd att gå ut för att jag ramlar ju också. Ja. Ja. Så det är klart, får jag gå ut så är det ju bra. Ja, det får du. Det är klart. Mm, ja. Så du får med dig någon, vet du. Det är viktigt. Är det någon så får du med mig. Jajamän. Om du önskar det så... Gör du det? Ja då. Ja. Det blir jättebra. Så du får frisk luft. För då blir du piggare också, vet du. Mm. Ja, det blir jättebra. Är det någon speciell tid du tänker på? Om det är förmiddag eller eftermiddag? Kanske på efter jag har ätit lunch någon gång fram på eftermiddagen. Mm. Var det nog... Ja, det vore nog bra, det tror jag. Ja. Då skriver jag i det här. Ja. Då vilar du gott sen, vet du, när du har fått frisk luft. Ja. Mm. Ja. Hur har det gått med ditt sår på benet? Jo, det gör lite ont, men det har blivit lite, jag tror det blir ju inte längre. Nej. Jag pratade med sköterskan och hon sa att du hade fått ett förband där. Ja, ja. Ja. Så det, vi får tro att det blir bra. Ja. Mm. Det är lite ont än, men... Ja, precis. Ja. Men jag tänkte längre fram att vi skulle ta kontakt med sjukgymnasten. Ja. Med lite... Ja. Balansträning. Ja. Det låter jättebra. Ja.
För du kanske är lite rädd och orolig. Ja, jag är lite rädd. Jag är lite rädd för att jag bara ramlar och känner mig lite darrig i benen. Det du var säkert lite yr också, mamma, ja. Vet du. Då är balansträningen jättebra. Ja, och det tackar jag för. Mm. Ja. För sjukgymnasten, det är hennes område, så hon är duktig på det. Ja. Så då kan hon visa dig lite övningar och där du behöver träna på. Jättebra. Ja, vad skönt. Men får jag den hjälp jag hade förut? Jajamän, det får du. Ja. Är det något annat du tänker på utöver det här som du vill ändra på? Ja, jag har tänkt lite på att tvättstugan var i källaren i huset. Mm. Så jag vågade inte gå ner, så personalen och Berit och de hjälpte mig med det. Men jag vet inte, kanske att jag kan vika tvätten eller något. Men vilken bra idé, mamma. Tycker du det? Det var väl toppen, då får du någonting att pyssla med också. Jo, men det behöver du nog. Ja. Och då får du det som du vill ha, det. Du är lite noga med det där. Ja. För jag känner ju ingen här. Nej. Du kommer bo in dig och du får lära känna dem som bor här. Och tvättstugan ligger i samma plan, det är bara nedanför korridoren. Så vi kan ju visa dig. Ja, det får du göra. Så jag inte fördärvar något. För nej, det gör inget. Nej, du tror inte det. Nej. Ja, det var skönt. Ja, ni verkar så trevliga. Ni verkar så trevliga så att jag tror det, det blir nog bra. Självklart, mamma, jag lovar. Det kommer bli så bra. Ja, vi får tro det. Ha bra. Vi hade inflyttningssamtal med Ruth Andersson idag, som flyttade in i förmiddags. Vi gick igenom genomförandeplanen som hon hade fått med från hemvården. Ja. Vi gjorde lite justeringar i den. Hon hade ju slagit i benet och hon önskade att få gå promenader. Och sen, men vi tänkte även att vi skulle ta kontakt med sjukgymnasten så att hon kunde få träna lite balansträning. Ja, men det kan nog vara bra. Mm. Och sen, men hon känner sig väldigt, väldigt orolig och ensam. Så där vet jag inte riktigt hur vi ska göra. Har du några förslag? Ja, vi skulle ju kunna pröva med taktil massage mot hennes oro. Ja, just det. För det har ju du utbildning i, va? Ja, precis. Men vi kan ju testa med det fram till uppföljningen om 6 månader och se om det hjälper någonting. Ja, men det kan vi göra. Så tar jag kontakt med sjukgymnasten. Ja, det blir jättebra. Då går jag och frågar ut vad hon tycker. Ja, Rut, nu sitter vi här efter 6 månader. Ja, oj. Är det så lång tid? Har det gått så lång tid? Ja. Det går fort, mamma. Ja, det är för märkligt detta. Ja. Hur tycker du att det har gått för dig? Jo, jag tycker nog att det har gått bra. Mm. Eller vad säger du? Ja, du gör ju mer än vad du gjorde, vad vi kom överens om från början. Du blir ju pigna på dig så himla snabbt. Ja. Efter balansträningen och gången. Ja, tycker du det? Ja. Ja, jag känner mig lite piggare. Ja. Det blev ju mycket bättre efter du fick den här taktila massagen med. Ja. Mm. För du var ju så orolig i början. Där. Ja, jag var det. Mm. Men jag har tagit hand om mig så bra. Mm. Ja. Att jag fick ligga så bara och bli ompysslad. Mm. Det var skönt. Ja. Du behövde nog det, mamma. Mm. Ja. Mm. Ja. Mm. Du har hjälpt lite mot din ensamhet. Ja. Det var lite jobbigt för dig där. För nu har jag ju träffat Ingrid. Hon bor ju... Henne träffade jag första dagen. Vi satt bredvid varandra, förstår du. Och hon...
Vi hade gemensamma bekanta. Ja, för du är också uppväxt i Hällekis. Mm. Ja. Och det är så märkligt att vi inte har sett varandra förut. Ja, det är så märkligt. Ja. Men nu går vi ju ut och promenerar och grejer. Och... Ja, ni håller sams ni två. Ni är ute och plockar blommor. Ja. Ni håller på i det här trädgårdslandet. Ja. Och ni har det bra. Ja, Ingrid hon planterar ju. Vi planterar ihop och planterar blommor. Och jag lite mer ätliga saker. Ja, ja. Det är så olika. Men ni kommer ju bra överens. Ja. Ja. Det är ju trevligt. Ja. Mm. Mm. Är det något annat du vill lägga till i genomförandeplanen nu så här i efterhand? Du känner ja, att... Nej, men jag tycker det fungerar bra. Men jag tror då att en del tror att jag är ensam fortfarande. Mm. Så de kommer att nästan tjata lite om att det är så mycket som händer. Mm. Så att du tycker nästan att det blir för mycket? Ja, ibland tycker jag man bara sitter och pratar med Ingrid. Ja. Ja. Det kanske var mer den här oron och att du kände dig så ensam. Ja. Den har du... Ja. För du ringer inte alls så mycket mamma till mig som du gjorde tidigare heller. Det har blivit så mycket bättre på det viset att du är tryggare. Ja, det har jag inte tänkt på förut. Nej, men så är det. Ja, men så är det nog. Jag ringde inte så mycket förut. Ja, så var det. Ja. Det var nog mycket som hängde på det. Ja, det var nog så. Ja. Nej, men jag tycker alltid att det är riktigt bra. Mm. Ja. Ja, vi är ju här för dig, vet du. Ja, man säger, ja, men det har jag verkligen märkt. Ja, och det känns så bra. Vad bra. Ja, så jag trivs här. Det känns bra för oss också. Ja, vad roligt. Mm. Vad roligt. Ja, tack så mycket.